God morgon. Vi står här ute på Eriksberg i Göteborg, där i den lokal där 25 stats- och regeringschefer från EU om en liten stund ska inleda det här toppmötet som ska handla om sociala frågor, det vill säga arbetsmarknad och utbildning och jämställdhet och allt möjligt. Och det här är en ganska liten lokal. God morgon, Stefan Löfven. God morgon. Det är ett lite annorlunda möte det här. Ni ska ha grupparbeten och sitta och prata lite informellt. Det är ett öppet möte. Det är ett toppmöte som du sa med 25 stats- och regeringschefer, men dessutom företrädare för arbetsgivare, för de fackliga organisationerna, för civilsamhället. Där vi både träffs här i den här lokalen men också har tre sessioner där vi bryter upp till mindre grupper. Och dessutom kommer det att webbsändas. Så det är om sociala frågor oerhört viktigt och det är ett öppet möte. Du är en av initiativtagarna till det här. EU är i kris. Är det här ett sätt att, så att säga, ändra fokus för EU, att göra EU populärare, eller vad är tanken? Den primära tanken det är att det är medborgarna i EU som ska ha bättre villkor, att vi sätter människorna i fokus. För mig är EU-samarbetet först och främst att se till att förbättra människors villkor. Och EU har under för lång tid bara koncentrerat sig på marknaden, på hur kapital ska röra sig, varor och tjänster, vilket i sig är viktigt för oss. Men nu vill vi sätta fokus på människan. Hur ska vi se till att ungdomar kommer in i arbete? Hur människor som är på arbetsmarknaden kan få en vidareutbildning om man blir av med sitt arbete? Hur blir den kortaste vägen till nästa jobb? Hur ser vi till att vi har schyssta villkor så att seriösa företag eller löntagare inte ska behöva tävla med sämre och sämre villkor? För det är ingen framtid, utan vi ska ha schyssta villkor på vår gemensamma marknad. Men sociala frågor är ju egentligen inte en EU-fråga. Det är ju länderna som utformar sina socialsystem och arbetsmarknader. Oppositionen är orolig att det här är att öppna Pandoras ask. Att man öppnar för mer tvingande EU-lagar och mer överstatlighet. Ja, men Moderaterna och Sverigedemokraterna, de har ju aldrig varit intresserade av löntagarnas villkor eller socialförsäkringssystem för den delen. Det här är ingen förändring överhuvudtaget i fördelningen av beslutskompetens mellan EU och medlemsstaterna. För det krävs en fördragsförändring och det är vi inte ens i närheten av. Det här är viktigt därför att vi tillsammans ska arbeta för att se till att ungdomar kommer in i arbete, att det finns vidareutbildning för den som behöver ta sig vidare på arbetsmarknaden. Men vi gör det var och en på vårt sätt. Men vi följer de här frågorna och vi tar successivt de här sociala frågorna framåt. Men länderna är ju väldigt oense om hur man ska nå de här målen som man nu sätter upp. Sverige är ju van vid att arbetsmarknadens parter reglerar arbetsmarknaden, medan andra ligger på hårt för minimilöner och så vidare. Hur ska ni kunna hitta en väg framåt tillsammans utan... Ja, den skillnaden har vi idag och det är precis det som är poängen. Att vi gör det på det sätt som vi själva vill. I Sverige är kollektivavtalen och de parterna på arbetsmarknaden oerhört viktiga. De har en stark ställning på arbetsmarknaden och så ska det vara därför att det är den svenska modellen. Om ett annat land vill lagstifta om minimilöner så må ju de få göra det, men vi ska behålla våra kollektivavtal. Och det är så den här sociala pelaren också uppbyggd och det står väldigt tydligt i ingressen att det här är ingen överföring av makt till Bryssel, utan det här menar jag att vi gör det på det sätt vi själva vill, men vi gör det tillsammans så att vi ändå ser att löntagarnas positioner stärks, att företagen får schyssta konkurrensvillkor och så vidare. Men om det inte finns någonting tvingande och några konkreta åtgärder i det här, är det inte bara fluff då? Nej. Det är konstigt av ena sidan så kommer kritiken att det här innebär överstatlighet och så sen i andra stunden så är det innebär ingenting. Man får ju bestämma sig vad det är. Och det här är vägen precis mitt i. Att vi tillsammans nu tittar på de här principerna. Hur ska vi öka jämställdheten så att kvinnor får samma tillgång till arbetsmarknaden som män? Hur ska vi se till att vi löntagare inte behöver tävla med sämre löner, sämre villkor? Hur ser vi till att ungdomar kommer in på arbetsmarknaden? Och så får var och en fundera hur gör vi nu det i Sverige eller Spanien eller Slovenien, och sen mäter vi av om ett visst tag hur gick det nu, vem har gjort bäst ifrån sig och vad var det som gjorde att det här landet kom så väl ut. Då kan vi lära av varandra, men successivt flyttar vi fram positionerna så att vi får ett starkare socialt Europa där vi ställer folket i mitten. Tack så mycket, Stefan Löfven. Tack så mycket.